Shoot! Yes. Oi. Orta där! Lite flug! Bättre det här med Antti och Chatton. Nära! Nära! Va, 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 va! Var det far inåt? Hej! Titta! Så bra. Oski inåt, oski inåt, oski! Så gjorde du ett mål ändå? Ja. Alltså första touchen hade som ett mål. Men du anfaller hela den matchen då? Ja. Dick! Ja! Vad är det här sa i fjol att ditt pojka inte behöver träna och inte ska till psykologerna? Ja. Nu! Kör! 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 Du har kameran till det. Så såg jag dit. Bra, Danet. Bra. Oj, satan. Jag försöker ju ha det här 5-6. Jag har nästan sett på natten, jag vaknade upp mitt i natten.